Tjena alla Out North-diggare. Här är jag och har precis avslutat SM-veckan. Det blev lite blandade besked för mig. Ett guld och sen en lite sämre placering här igår. Men sammantaget så tycker jag det känns bättre. Och känns som att formen är på väg i alla fall. Nu är vi klar här och jag har fått på mig Sverigekläderna igen. Och ska ner till Seiseralm i Italien för 10 dagars höghöjdsladdning. Känns skönt att få lämna slasket här i hemma i Sverige och få några fina dagar förhoppningsvis då nere i Italien. Sen så är det sista världsgruppen innan VM i Östersund. Och det blir sista värdemätaren då. Känns bra att vara igång och vara mot uppladdningen på riktigt. Se fram emot det här. Hoppas alla har det bra. Hej då!